Lindberg här, Emma och Amanda. Snälla någon. Okay. Idag är det Amandas stora dag, för idag har Amanda äntligen fått igenom att göra den videon som hon har tjatat om att få göra i 2 år. Presentera den, tack. Vi ska testa och hitta Malmös bästa semla. Vilket innebär att vi har nu i 2 månaders tid testat så många semlor som vi bara har hunnit. Och det har varit fantastiskt. Så idag ska vi sammanställa vad vi sätter för betyg på de här semlorna, prata lite kort om dem och komma fram till vilken vi tycker är Malmös bästa semla. För idag är det semledagen. Bästa dagen på hela året. Näst bästa dagen på hela året. Näst bästa. Det är efter internationella tvillingdagen som är den bästa dagen på hela året. Men efter det kommer ju såklart semledagen. Såklart. Det är en stor dag idag. Mm. Dagen till ära så har jag fina örhängen. Jag med. Det är semlor. Och min fina hatt är klar! Och jag fick också en hatt. Amanda blev avundsjuk så hon ville också ha en hatt, så jag fick göra en hatt till henne. Det är därför vi sitter här i 2 färgglada hattar och ser ut som 2 glasspinnar. Men nu ska vi inte prata om det! De kategorierna som vi kommer betygsätta ut efter, det är pris, mandelmassa, grädden, bullen och miljön. Och sen sätter vi ett helhetsbetyg. Och så slår vi ihop våra helhetsbetyg och slår ut det på 2 och ser vad vårt genomsnittliga betyg på varje ställe blir, helt enkelt. Det är så vi kommer räkna. Exakt. For your information. Vi började det här ganska tidigt i januari och tänkte börja starkt med ett som vi hade hört väldigt gott om. Söderberg och Sara. Men tyvärr, när vi kom dit så sa de: nej, vi börjar inte med semlor förrän imorgon. Så vi var lite tidiga. Ja, men vi gick tillbaka och då hade vi otur igen. Ja, för då var alla semlor slut. Förutom minisemla. Ja, så vi förstod ju att det här är ett populärt ställe. Men vi tog och smakade minisemla för vi tänkte, varför inte? Ja. Men då insåg vi att vi ska inte bedöma här på en minisemla. Nej. Den minisemlan tyckte ju jag inte om. Nej, det kändes också som att det var gårdagens minisemla. Ja, exakt. Vi var väldigt besvikna. Ja. Men vi ville inte ge upp. Nej. Så vi gick till Söderberg och Sara igen. Då var semlorna helt slut. Igen. Ja, vi har varit där på så många gånger. Men gud. Alltså vi har varit på Söderberg och Sara som att vi är stammisar. Men behövt vända i dörren så många gånger för att det alltid är slut. Men till slut fick vi tag på deras semla. Och jag blev inte besviken. Det var värt väntan. Absolut. Så vad tyckte vi då om Söderberg och Sara semla? Ja. Jag tyckte generellt att det var ganska mysigt här. Men lite bullrigt. Ja. Det var så litet och ibland på små fik så kan det bli så intimt att man knappt vågar prata för att det är det enda som hörs. Det var liksom gränsfall där. Mm. Men jag tyckte ändå att det var mysigt. Den är väldigt fin. Ja, utseendemässigt så är den väldigt fin. Ja, ska vi... En klassisk semla. Ja, den första tuggan så fick jag tyvärr inte med någon mandelmassa. Och det är ju faktiskt ett litet minus tycker jag, när man måste gräva efter mandelmassan. Det måste man. Men när jag väl fick tag i mandelmassan så var det toppen. Det var jättegod mandelmassa. Och det var lite mandelbitar i, vilket alltid är ett plus. Det blir jättegott. Denna semla kostade 45 kronor. Mandelmassan var toppen. Lite mandelbitar, god smak. Grädden tyckte jag var lite för mjuk i förhållande till bullen. För bullen hade ganska mycket textur. Ah. Och var lite på gränsen till torr. Den var inte torr. Och då tyckte jag att grädden var lite för mjuk i förhållande till bullen. Ja, men jag tänkte också på det, alltså om jag åt bara bullen så tyckte jag att den var lite åt det torra hållet. Mm. Men med allt annat så blev det jättegott. Så helhetsmässigt så var det en väldigt god semla. Men så vad har du satt för betyg på Söderberg och Sara? Jag har satt 8 av 10. Jag satte 9 av 10. Ja. Jag tyckte det var en väldigt bra semla och värd att vänta på. Vi gick till Katarina och det var också ett ställe som vi har försökt gå till flera gånger. Konditori Katarina heter du väl? Jo, det gör det kanske. Konditori. Vi gick hem till Katarina. Ja. Och det var ett tips från er som någon skrev att där har de bra semlor. Men det var väldigt mysigt där tyckte jag. Väldigt mysigt. Ganska litet men ändå liksom mysigt och behaglig stämning. Rätta mig om jag har fel, men de har ju flera ställen i Malmö. För vi var ju och letade efter semlor på ett helt annat konditori Katarina som låg typ på Gustav Adolfs torg. Jaha, var inte det konditori Katarina som vi var på? Jo, det var det kanske. Ja, och det var ju jättemysigt. Då kanske vi ska säga vilket detta är. Detta var det som ligger på Södra Förstadsgatan, va? Ja. Och vad tyckte vi om denna semla då? Jag tyckte bullen, den var jättefluffig och mjuk. Och det är ju jättegott när man äter en bulle. Men i semlan, när man har
allt är mjukt så kan det bli lite för mjukt. Och det tycker jag att den här blev lite. Jag skrev samma sak där. Ja, men faktiskt. Det är ju bättre det än att den är torr. Och sen tycker jag att mandelmassan var lite för söt. Mm. Nästan lite mer åt typ som marsipanhållet. Och eftersom att den var söt och bullen också var lite söt så blev det lite för sött i sin helhet. Jag håller med, jag har skrivit exakt samma. Grädden var perfekt vispad. Ja! Den var jättebra. Grädden var toppen. Och det tycker jag många ställen är väldigt bra på att göra grädde. Ja, faktiskt. Det är skönt att veta det. Det är bra, för det utmärker ju en dålig semla. När grädden är för hårt vispad, till exempel. Exakt, eller att den har stått framme för länge så att den har blivit lite torr. Ja, det är ju no-no. Ja. Det gillar vi inte. Men det tycker jag att Malmö har levererat på. Mm. Alltså bra grädde. Verkligen. Den kostade 46 kronor. Så vad har du gett för betyg? Alltså jag har gett 6 av 10 på denna. Men nu tycker jag det låter lite snålt. Men jag gav 6 av 10 för att jag tyckte att det var lite för ospeciell. Liksom. Det fanns liksom inget som stack ut riktigt. Det var en väldigt bra semla. Alltså ja, grejen är så här, vi har valt ut 8 ställen. Mm. Alla de här hade väldigt goda semlor. Ja, alltså jag kommer äta en semla på de här ställena igen. På alla ställen. Ja. Men nu jämför vi med de bästa av bästa. Mm. Och därför blir det en 6 för mig också. Men hade jag kanske testat på alla ställen i Malmö så hade den nog kommit högre upp. Absolut. Men nu har vi bara de bästa att jämföra med. Nästa konditori är Hollandia. Första gången vi var där testade vi gårdagens semla. Mm. Och jag tycker det är skitbra att de har gårdagens semla. Mm. Alltså när den liksom vanliga semlan är slut så har de lite extra gårdagens semla kvar. Och då är det ju gårdagens bulle. Exakt. Men nyvispad grädde och mandelmassa. Så att det enda är ju att bullen är lite torrare. Och så är det ju billigare. Men dagens semla ska vi prata om. Och den var mycket väl godkänd tycker jag. Väldigt mysigt. Det var väldigt stort här. Yeah. Och det var mycket textiler så att det var ganska dämpat. Så man liksom kunde sitta ändå så att man kände sig lite i fred. Det är jätteskönt. Vilket var väldigt mysigt. De har liksom som små rum man kan sitta i. Men dock, under tider där alla vill gå och fika så är det väldigt mycket folk där. Yeah. Så jag rekommenderar att gå dit när det kanske inte är en vanlig fikatid. Mandelmassan. Ja, den här mandelmassan, den var riktigt bra. Mm. Först så tyckte jag att det kändes som att det var bittermandel i. Mm. Och jag tror att det är det som är i den. Mm. Men sen så blev jag lite fundersam om det kanske var någon punchgrej i istället. Alltså någon punch grej eller så. Det var i alla fall någon smaksättning i mandelmassan som förstärkte liksom smaken väldigt mycket. Mm, och jag tror att det var bittermandel. Ja. Och det var jättegott. Det enda som var lite synd med det var att det dränkte smaken från bullen. För bullen smakade också ganska mycket kardemumma. Så bullen i sig var väldigt god. Ja. Men med den starka mandelmassan så kände man inte kardemumman i bullen. Exakt. Så då var det inte så värt att ha kardemumma i den bullen. Nej. Liksom. Fast det är också så här, båda sakerna var jättegoda. Men man kände inte smak på dem. Liksom. Nej, verkligen. Grädden. Det var bra. Lite snålt har jag skrivit att det var. Jaha. Sen kan jag uppskatta att när bullen inte är jättetjock. Men om bullen inte är så torr liksom, så gör ingenting. Nej, precis, det är det. Och bullen var också jättegod. Saftig och god och lite kardemumma i, vilket jag uppskattar jättemycket. Jag har satt 9 av 10. Jag har satt 9,5. Oj, av 10. Lite bättre. Alltså jag vågade inte heller här sätta högsta betyg för att jag visste ju inte här vad vi skulle testa för semlor efteråt. Nej, just det. Men det blev 9,5 för att det var en riktigt bra semla. Men anledningen till att det inte blev en 10 var för att bittermandeln tog över lite för mycket för kardemumman i bullen. Exakt. Men det var så lite. Jo, men jag får med att vi tog en tugga och var så, åh vad god mandelmassan var, det här var skitgott. Ja. Och sen så när man var liksom halva bullen igen och så kände man så här, nu räcker det. Det var lite mycket tror jag. Ja. Det hade inte behövt smaka så mycket. Exakt. Så att det var liksom lite på gränsen där. Det stället som ni tipsade om absolut mest, alltså nästan hälften av de som skrev på Instagram, skrev Leve. Ja. Bageri. Det är ju också ett ställe egentligen som är till för att man ska gå dit och köpa med sig fika. Ja. För att det fanns ett litet kryp in där det var liksom två bord jämte varandra. Och satt man vid ett av de borden och ett annat sällskap satt vid det andra så kändes det som att man liksom satt typ på varandra lite. Plus att allt där var växtbaserat också. Så att allt är ju liksom veganvänligt. Vilket är ovanligt när det kommer till bakverk. Och väldigt ovanligt när det kommer till semlor. Pris!
45 kronor, standard. Mandelmassan, vad tyckte vi om den? Jag tyckte att den var jättegod. Och det var också mandelbitar i, ja, vilket alltid är ett plus. Det var toppen. Uppskattade. Grädden då? Ja, men det här, det drar ner det lite, lite grann för mig, vilket är så synd. Mm. För att det var ju också vegansk grädde och det blir ju lätt lite för lite sött. Jag tyckte dock att de hade balanserat det mycket, så det var inte den här sötman som det brukar vara. Så att de hade gjort det jättebra. Mm. Men den var också lite lös. Precis. På grund av det. Men fortfarande tycker jag att de gjorde en... Det var en riktigt bra semla. För bullen var jättegod. Mm. Den var mjuk, god. Kardemumma. Ja, toppen. Det var perfekt kombo. Jag har skrivit supergod på bullen. Så det enda som egentligen drog ner det här betyget i så fall är ju då att det var väldigt trångt och litet att sitta där. Att man kanske då hellre ska ta med sig hem. Mm. Och att grädden var lite mjuk och lite söt. Och det är det också som är synd, för de kan ju inte göra det bättre. Nej, de har ju gjort det bästa de kan ut efter de förutsättningarna. Och det ska de ändå få pluspoäng för. Ja, det var riktigt bra semla. Liksom, jag är imponerad på riktigt. Så helhetsbetyg så får den 8 av 10. Jag också skrivit 8. Har du det? Ja. Så hade grädden varit lite fastare så hade den toppat. Nästa ställe vi gick till var Mat- och chokladstudion. Ja. Vilket ju inte bara är ett konditori, utan de hade ju mat och sånt där också, visst? Ja, jag tror att det är ett jättebra typ lunchställe. Ja. Kanske middagställe också, jag har inte riktigt så bra koll. Nej. Det var jättecool inredning, alltså skitmysigt att sitta där. Men det kändes lite mer som en restaurang i själva stämningen. Det var musik i bakgrunden och det kändes liksom lite mer nedsläckt och lite coolare inredning typ. Och den här var... Alltså mandelmassan i den här. Mm. Det var som att det var cola. Alltså det var rostad mandel, vilket var jättegott. Det var jättegott. Alltså den rostade smaken som när man liksom smakade på, att det var toppen. Det var som en mandelmassa som var lite mer kolaktig och lite liksom så lösare. Vilket var jättegott. Men man saknade ju lite... mandelmassan, tyckte jag. Ja, men det var någonting som var så... Jag hade velat ha... Det blev liksom inte så 100% tillfredsställt. Men det var väldigt god. Det var väldigt god. Alltså, väldigt god. Och gillar man det så ska man absolut gå dit och testa. Grädden var perfekt. Perfekt. Mm. Ja, jag har verkligen skrivit det. Perfekt. Jag har också skrivit perfekt punkt. Bullen. Jag tyckte att det var lite hård. Det var liksom som ett hård yta. Så då blev jag direkt rädd att den skulle vara torr. Mm. Men sen tyckte jag inte att den var torr. Utan bara att den hade textur. Om man nu säger textur. Det var lite maffig. Ja. Alltså lite en tugg bulle liksom. Det var lite tuggmotstånd i bullen liksom. Ja. Då behöver liksom mandelmassan och grädden kompensera upp lite. Och det gjorde den ändå, för att mandelmassan var ju ganska mjuk. Helhetsbetyg då? Då har jag gett en 7,5. Ja. Jag har gett 7. Mm, nära. Jag är alltid lite mer snål än dig, känner jag. Du ger alltid lite extra. Sen cyklade vi långt ut till, inte riktigt till ribban, men på väg till vattnet. Jag vet inte var vi cyklade, jag har aldrig varit i den delen av Malmö. Men vi har inte utforskat Malmö så mycket heller. Så. Jag har heller aldrig varit där. Men jag är glad att vi åkte dit, för att de hade ju också kanske 5-6 olika sorters av semlor. Och vi tänkte ju först bara, ska vi testa något spännande? Och sen tänkte vi, nej, vi gör ändå ett semletest. Så vi köpte den vanliga semlan. Det klassiska. Men jag kommer absolut gå dit och testa någon annan semla. Det kommer jag någon annan absolut göra. Och här var det också poppis. Vi var här nu ganska tätt inpå. Och då hade de också ställt upp ett bord utanför konditoriet där man kunde köpa bara semlor för att undvika trängsel inne i konditoriet. Så bra. Jättebra. Så att vi gick aldrig in. Vilket jag lite ångrar nu i efterhand. Vi var aldrig inne och tittade där. Nej, det är sant. För vi köpte bara där ute. För att man kunde inte sitta där. Så att vi fick ju köpa hem. Okej, så miljön kan vi inte riktigt betygsätta då. Nej. Förutom att man inte kunde sitta och det är ett minus. Ja, det är synd. Tycker jag. Ja. Speciellt så. När man inte bor i närheten av det. Bor man nära där så är det toppen att gå dit och handla. Mm. Men vi som behöver cykla ganska långt. Mm. Vill ju ta en liten paus innan vi cyklar hem igen. Priset var 42. Och det var nog den billigaste. Det är den absolut billigaste. Okej, jag fick den fula semlan. Men samtidigt, alltså om man skulle göra reklam för semlor på så här typ max, så skulle man gjort en sån här. Mandelmassan, jättegod. Små jättegod. Mandelbitar, vilket jag verkligen uppskattar. Min första tugga, när man tog locket, kände jag bara så här... jag vet inte riktigt vad jag kommer tycka om det här. Mm. Det var liksom inte så. Jag blev inte såld. Och sen tog jag det stora bettet.
mandelmassan höjde den så mycket. Jättegod mandelmassa. Ja, faktiskt. Det var en väldigt bra balans mellan grädde, mandelmassa och bulle. Alltså toppen. Ja. Och jättegod smak på mandelmassan. Grädde, lagom mängd, bra vispad. Ja, inget mer att säga om det. Alltså, perfekt. Grädden har verkligen varit bra på samtliga ställen. Bullen var liksom lite tråkig i sig. Ganska fluffig och lite mjuk. Mm. Men i helheten med allt annat, toppen. Exakt samma har jag skrivit. Helt enkelt lite minus på att man inte kunde sitta och fika där. Ja, precis. Ja. Jag har gett 9 av 10. Mm. Jag har gett 8. Du har gett 8. Mm. Nu är det du som är snål. Ja, nu är det jag som är snål. Nästa är Sankt Jakobs stenugnsbageri. Det finns på flera ställen i Malmö. Vi var på Södra Förstadsgatan. Pris 48 kronor. Mm. Lite dyraste laget. Lite överkant, men verkligen. Fortfarande till mitt pris. Men det håller sig liksom ändå inom de kronorna som det skiljer sig. Speciellt eftersom att denna semlan är väldigt stor. Ja, det är den största semlan som vi smakade. Det är den största av allihopa. Alltså, så sätt så är det ju prisvärd. Liksom. Ja, om man vill ha liten semla så kan man ju dela på en sån, till exempel. Mandelmassan. Mm. Mycket bra. Jag har skrivit otrolig. Jag har skrivit så gott med mandelbitar. 3 utropstecken. Mm. För att de har inte bara mandelbitar i mandelmassan, utan de har också rostade mandelflan. Det var jättemånga som har haft mandelbitar i och det var toppen. Ja. Men här är det rostad mandel på, vilket gör att alltså, den smaken av rostad mandel är så god. Mm, så gott! Det är jättegott. Och det är det som höjer hela den här semlan, tycker jag. Verkligen. Och de snålar inte heller med mandelmassan, och det är också toppen. Mm. Ja. Grädden, de har liksom inte byggt den här semlan så mycket på höjden generellt. Nej. Utan den är ganska, alltså bullen är ganska stor i liksom sin form, men också inte så hög. Nej. Och lika så är grädden inte så hög. Och det tycker jag är väldigt bra, så att det balanserar upp liksom, så att det blir en jämn nivå. Så att den är inte så hög, men det var liksom toppen bra i kombination med allting annat. Bullen är otroligt saftig och god. Och det finns kardemumma i. Man hade velat ha lite mer kardemumma. Det tycker jag generellt på alla semlor i hela Malmö. Jag tycker de har varit snåla med kardemumma i bullen. Men jag har skrivit här också, det var slarvigt upplagt. Det var lite att det säckade ihop, men också alldeles för mycket flosocker på toppen. Ja, det var det ju faktiskt. Man fick flosocker exakt överallt. Det bara skvätte på kläder och överallt. Miljö, jättemysigt att sitta där. Man kan sitta i fåtöljer. Och det är de bästa platserna. Vi fick den sämsta platsen när vi var där, för att det var också en poppis dag. Men jag har varit där och fick ett förut också, suttit i de här fåtöljerna, och då är det jättemysigt. Så att det är lite trångt och lite bullrigt liksom. Men väldigt mysigt. Men vad har du gett för betyg på den här semlan? Jag har satt 9,5. Jag med. Har du det? 9,5. Jag har skrivit det. Jag bara inte vågar sätta 10 för att så här. Jag har faktiskt också skrivit, jag vågar inte sätta 10 om det skulle hitta någon bättre. Jag satte inte en 10 på denna för att den var slarvigt upplagd. Alltså för det drog ner det. Men sen så tycker jag inte utseendet är så viktigt. Det är smaken som är det viktigaste. Exakt. Tycker så jag. Därför får den nog 9,5. Men hade den varit snyggt upplagt, då är den klockren 10. Ja, men det känns som att någon hade bråttom. Ja. Och det hade ni säkert. Jag vet hur det är att jobba på konditori. Man har så jävla bråttom ibland. Men Amanda, vi har ett resultat i vår tävling av Malmös bästa semla. Och vinnaren är Sankt Jakob! Sankt Jakob! Har ni inte varit där, åk dit! Ja. Alltså generellt, alla de här ställena var så bra semlor. Så är du sugen på semlor, kan åka till vilket av de här ställena som helst, och du kommer bli supernöjd med vilken semla du än får. Vad tycker ni som bor i Malmö och har testat lite runt? Håller ni med om det vi säger, eller har ni en annan favorit? Kommentera här nedanför! Så, nu är vi klara. Nu får du sluta tjata om att vi ska göra en sån här video, för nu har vi gjort det. Ja, nu ska jag sluta tjata. Bra. Till nästa år. Vill eller till sommaren, då ska jag testa all bästa falafeln i hela Malmö. Men ska vi bli en sån testkanal? Du bara testar. Jag vill bara ha anledning till att äta massa goda saker. Skulle ni vilja att vi gör en till video där vi testar det bästa av någonting i Malmö, så kommentera det här nedanför. Tack för att ni tittade på denna videon. Glöm inte att följa oss på våra sociala medier. Puss och kram. Hej då!